Hej, nu är vi här hos Lepa. Vi har mat. Kolla, det är kyckling, lite så stekt. Den är stekt. Kan du ta en kniv? Och där är svär kniv. Matkniv. Där. Jag är ny i köket, så jag är lite lust. Matkniv. Bara matkniv. Vanlig kniv. Det här, okej. Lippa vet, det är hennes kök. Så. Det ska bli lite pastasallad. Där är pastan. Rökande höjd. Även om ni inte ser det. Smör. Senap. Vitlök. Peppar. Persilja. Ta och skala i mitten och skryta till. En vitlök skryta till. Tar vi vitlök. En hand är svårt. Ska vi se. Kolla, jag lyckas. De här förresten. Det är oförresten. De här förresten. Det kommer inte snart. Vi kan ta en liten. Liten. Vi bojkottar den. Yes. Jag har varit duktig och stekt den. Nu så är det på grej. Lippa där och är duktig. Yay! Där är fläkten. Pimp. Oh yeah. Peppar. Och rör upp. Oh yeah. Kan du öppna grädden? Öppna grädden. Titta här och grädden. Du kan öppna så långt för jag gärna aktivt. Titta, öppna grädden. Varsågod. Tack. Det puttrar rejält. Kan du hämta pastan? Pastan. Ja, jag får se om det kan gryta. Så häller du ut pastan här. Oj, den kommer att tippa. Så ja. Den pastan finns så här på golvet. Tar du upp så är det en ängel. Titta, det är Leppas pot. Titta. Och sen kyckling med pasta. Gott. Nu ska vi snart äta. Så vi säger hej då. Men du, titta. Där är Leppas här.